Hallå gamers, du är tillbaka med mig, smutsen! Och ännu en gång ska jag prata om nyheter! Inte vilka nyheter som helst, utan gaming nyheter! Den här stolen ställde jag på fel sida. Jag flyttade den, typ... Äh, där kanske! Ja, vi kör sådär. Fan vad skönt! Fick jag lite utrymme, jag står här framför datorn. Hoppas jag fixat autofokusen ordentligt. Jag såg att den flimrade runt lite överallt, men äh, det ska vara okej, okay, hoppas jag. Den som lever får se. Ja, Gaming News här igen med smutsen. Det här segmentet som jag tänkt börja med att köra lite... Bara. Och Jag såg en nyhet idag. Det är ovanligt att se gamingnyheter på en ekonomi-app. men så faktiskt var fallet. Bortsett från ekonomiappen ser man oftast bara när det är så här börsfall av bolag. Men just den här gången så var det faktiskt Fnatic. Fnatic, det här e-sportslaget som, som är ganska bra skulle jag säga, etablerat. Jag känner till det. Jag är inte så grymt haj på e-sport i övrigt, men just Fnatic känner jag till faktiskt vid namn. Och de har tagit in... Nu måste jag ta upp det här. Titta ner. De har tagit in, nu ska vi säga 180 miljoner kronor i en finansieringsrunda för att växa stort i Asien och Nordamerika skriver Reuters då. Så att, ja, och det, är det skönaste med det hela är att 180 miljoner kronor är ju ganska stor så här, expansion skulle jag vilja säga och de beräknar med att växa från 150 till 1000 personer inom fem år. Förstår ni liksom? 1000 pers, det är, ett bli, det är ett riktigt stort företag då. Och man tror att E-sportsmarknaden, hela den globala e-sportsmarknaden, ska omsätta under 2019 10,5 miljarder kronor! Alltså, det, det är ju så sjukt mycket. Nu är det verkligen potentiellt ett karriärsval att göra, vara, hålla på med e-sport inom vissa områden. Det är, det är helt bizarrt vad det har växt. Helt, HELT bisarrt, skulle jag vilja säga. 10,5 miljard Jag skulle gärna ta 1 så är jag jävligt nöjd av den lilla kakan och bara leva vidare på. Men det, det var... Ja, se på, äh, jag har svårt att släppa det. 10,5 miljarder. En annan när man var yngre bara, kunde bara drömma om sånt där. Liksom. Det är helt sjukt vad mycket pengar. Helt sjukt vad mycket pengar. Och när vi ändå är inne på pengar, stora pengar, så pratar, kan vi vända oss till Nintendo. Nintendo har cash, det vet vi alla om. Nintendo har fett med cash. Och deras R&D, Research and Development, det vill säga deras utveckling och utforskning och ja, jag vet inte vad de allt sysslar med. Men deras lilla, lilla, lilla ska omsätta 1,5 miljarder dollar på två år. Men nu har nu den och vi säger väl, ah, vi säger väl 14 miljarder svenska kronor på två år. 14 miljarder! Vad fan ska de spendera 14 miljarder på? Det är helt sjukt! Det är så här. Vad gör, vad gör dessa företag med pengar? Visst, Nintendo tjänar jävligt fett med sina egna produkter. Switch går som tåget. Nu är det i princip 3 en död så de måste ju pumpa ut mer Switch, mer Switch, mer Switch. tjäna mer, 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 mer pengar. Men det var någonting annat jag... Att nu, Sony, Att Sony, Sony, Sony 1. De, Sony, Playstation. Ja, de har till sina investerare, sina investerare, ni vet börsfolk och sådana aktieägare, att deras utvecklingskostnad ska bara vara på 278 miljoner dollar. 278, vi säger 300 miljoner dollar. Ah, vi säger väl 2,5 miljarder säger vi lite lätt. jämfört med Nintendos 14 miljarder. Och då kan man ju tänka på varför, varför är det Sony så lite? De håller ju ändå på att utveckla Playstation 5 för fan. Och, och det är liksom... Nej, Nintendo. Vad håller Nintendo på med? Kommer det komma en helt renodlad bärbar konsol som numera ryktas som, ryktas som en bärbar switch? Men... Nej, jag förstår liksom inte hur det ska komma och vad ni ersätter det riktigt. Det, det är helt bisarrt. För en tid sedan, tror jag, för en vecka sedan så kom det, blev det egentligen officiellt. Vi alla har ju vetat om att det kommer komma, men nu blev det ändå klart. Borderlands fucking 3 ska komma. Det var faktiskt på tiden, tycker jag. Borderlands 1 var riktigt bra. Borderlands 2 var ännu bättre. Borderlands, vad hette det andra? Typ pre-call? Nej, det, det, lirar jag inte, det lirar jag inte. Det kommer i fel tidpunkt fast mycket andra spel. Men det kommer att låga Borderlands 3. Ni som inte har koll på Borderlands 3, då är det dags att checka upp dig så att ni liksom är lite, mm! har hum på vad fan det är er som gäller. Borderlands 3 är ett typ shellshadat, blabla bla, skitsnyggt spel. Luter shooter till sitt SE. Det ska ju finnas multum med vapen och de har ju bara kommit i rykten att det är typ ännu mer vapenljud, ännu mer vapen. Det är bara ännu mer av allting. Det är precis det gamers vill ha. Man ska leverera det gamers vill ha och det verkar faktiskt Borderlands 3 göra. Leverera det spelarna vill ha. Mer av det som Borderlands 2 var. Borderlands är ju liksom inte bara en ren shooter utan det är även ganska mycket humor och ja, ja, jag gillar det. Jag gillar Borderlands. Borderlands ett av få FPS-spel som jag verkligen gillar och jag, jag tycker det är faktiskt grymt. Det är väldigt skönt att det äntligen är utannonserat så nu är det bara en tidsfråga och Gameplay som har visats som går att se nu lite överallt är ju faktiskt riktigt bra tycker jag. På en sidonot när det kommer till spel, ge, ge vad folk vill ha för någonting. Så jag sitter jag och håller på och kollar här så inser jag att vad fan Nintendo Switch! Va, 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 varför ska man köpa Nintendo Switch nu, egentligen? Fire Emblem Tree Houses, ja det är väl ett av de spelen, men i övrigt, det ser lite tunt ut. Till hösten ska ju Pokémon Shield, en svörd, som jag säger, komma. Det ska komma en remake på Zelda Slings Awakening, men... Framöver då? Luigi's Mansion 3, ja det lät intressant. Det ryktas som ett Bayonetta 3. Metroid Park 4, 4 vet vi att det är evigheter fram. Men! Jag har tänkt! Jag har grubblat! Jag har analyserat! Nintendo brukar, när de inte har någonting, Alltså som Metroid Prime blev uppskjutet, de har släppt sina, det är Mario-kart där, vi har liksom um, Star Wing-spel eller Lylat Wars. vad heter det, Star Fox-aktigt. Vi, Zelda kom, Mario har kommit, Smash Bros har kommit. Vad är det vi saknar? Metroid vet vi ska komma. Det kommer ett Fire Emblem som är väldigt populärt här framöver också. Och då är det så här, vad är det som kommer? Och jag hoppas, jag har grubblat, jag har tänkt, jag har analyserat och jag hoppas innerligt att det är dags! Det är dags nu för, för, kom ihåg när jag säger det, det måste komma ett nytt om det inte är Nintendo själva som utvecklat det, de har inte gjort de senaste, men vi hoppas på det. Ett nytt! F-Zero. Tänk på vad ni hörde. Hör här. F-Zero måste komma. Det, det är det ultimata spelet att spela på bärbart. Tänk dig att sitta, sitta på en jävla tråkig buss på ett tåg. Man bara slänger upp. Spelar F-Zero. Det här futuristiska spelet. Senast var det väl F-Zero till Nintendo GameCube som kom. Riktigt jävla bra spel. F-Zero GX tror jag. Det kommer en arkadvariant som heter AX tror jag någonting. Ja, det... F-Zero spelen är ju ganska svåra. Det började det på Super Nintendo. Gick över till Nintendo 64. Kom till GameCube. Sen är det så här knäpptyst. Det måste komma. Jag tror de har bara väntat på rätt tid. När Switchen var Typ på väg att komma så fick man ju lite så här lite. <hums> Ursäkta lite grejer att liksom en hint över att det skulle kunna vara någon så här i racingspel. Men jag hoppas på att det kommer. F-Zero, tänk på det. Jag tror att F-Zero kommer att utannonseras här till E3 av Nintendo och jag tror inte det kommer att vara så lång tid kvar innan det släpps. Jag ville bara säga det, säger det att tänk på vad ni såg det först. Hörde det först? Jag tror det. Vad härligt! That's it för mig smutsen och eh, gamings news denna midweek onsdag. Kanske ni får upp det på torsdag, men skitsamma. Ni får upp det. Härligt! Jag säger tack för att ni tittar på mig smutsen och syns vi i kommande avsnitt. Droppa gärna en like, droppa en skrubb, droppa en kommentar så diskuterar vi det här. Joina min Discord. Jag är aktiv på numera, försöker vara aktiv både på Twitter och på Instagram. Så häng med så syns vi. Härligt! Game on!